Hej, jag heter Emma och är en 12-årig tjej som bor i en liten stad som heter Sunne. Jag är en väldigt tyst person som sällan säger något. Varje gång jag gör det blir det bara fel och alla skrattar åt mig. Den enda jag säger något till är min dagbok. Min dagbok är min bästa vän. Om jag inte hade haft min dagbok skulle jag inte varit någonting. Jag bor tillsammans med min mamma, pappa och lilla syster. Min mamma älskar att läsa. Pappa, som kommer från Tyskland, gillar att laga mat. Och min lilla syster, som är 3 år gammal, drar mig alltid i håret. I min dagbok skapar jag min egna värld. Där är jag helt ensam på jorden och kan säga vad som helst utan att någon skrattar åt mig. Ibland låtsas jag att jag bor inne i min dagbok. Min hund Maja bor också där inne. Men då måste man vara försiktig så man inte träffar på hemininerna. För om man gör det så kanske de tar dig och slänger dig på elden. Eller så gör de dig till slav. En dag när jag var inne i min dagbok så hörde vi plötsligt ett konstigt ljud. Sedan viskade jag i Majas öra. Spring hem till kojan. Jag reste mig sakta upp. Gick med tysta steg fram till busken. Och lutade mig försiktigt över den för att se vad det var som lät. Jag hade aldrig sett något liknande. Det var som en stor liten hårboll med stora vackra ögon som kollade på mig. Den var rätt ful men ändå så söt med sina stora ögon och den rara munnen. Ta det lugnt, jag är inte farlig. Vad bra! Vad heter du? Smirre! Men om du inte är en hemenin, vad är du då? Jag är en människa. Vad är du? Vad jag är? Jag är en kemir. Kom! Tror du att det är hemeniverna? Vad annars? Vi måste försöka ta oss hem. Snabbt som vinden rusade vi. Fort! Klättra upp här! När jag kom upp tog jag tag i stegen och drog den hastigt upp. För att inte hemeninerna skulle kunna ta sig upp. Hjälp! Vad rädd jag blev! Jag med! Tur att han inte fick tag på oss. Men vänta lite. Var är Maja? Vem är Maja? Min hund. Tänk om minen har tagit henne. Hur vågar du säga något sånt? Vi kollade ut genom det lilla fönstret. Det var hemininerna. Låt tillbaka henne så får du ge oss skatten. Hej gumman. Vad gör du? Skriver i min dagbok. Så gå härifrån. Jag vill vara i fred. Okej. Jag tänkte bara fråga hur det var med dig. Allt är bra. Så gå nu. Och gick ut och stängde dörren. Vart var jag nu då? Sa jag högt för mig själv. Just det! Jo, det jag fick se var att jag hade tagit Maja till fånga och bundit fast henne på en vagn. Hallå där uppe! Hur blir det nu då? Ska ni ha det eller inte? Vad pratar de om? Jo, du förstår. För länge sedan bodde det en rik gammal man här. Så han begravde ner en skatt någonstans här omkring. Oj, men hur ska vi kunna få tag i skatten då? För jag tänker inte ge Maja till de hemska hemeninerna. Det bästa med det här är att min morfar är den enda som har kartan till skatten. Vad bra, då skyndar vi oss till din morfar. Vi måste skynda oss, för annars kommer de efter oss. Medan de stod där och ropade på oss, smet vi bakvägen. Vi sprang så snabbt vi kunde genom skogens alla träd och buskar. Vi sprang och vi sprang. Jag var helt säker på att vi hade sprungit mer än en mil när vi hade kommit fram. Nu är vi framme! Vi slet upp dörren till det lilla röda huset och sprang till klädskåpet och drog undan det. Och som Smirre sa fanns det mycket riktigt en lucka i golvet. Kolla! Där ligger kartan! Ja! Ja! Nu gäller det bara att vi kan läsa den. Kartan var ganska stor. Så det tog en liten tid innan vi fann det röda korset där skatten skulle ligga. Skatten måste ligga vid X. Kanske. Men man måste tänka lite smart. Jaha, så du tror att den ligger inne i eken? Ja, det tror jag. Vi tog med oss kartan och började vandra mot den stora eken. När vi kom fram märkte jag ett hål i eken som jag aldrig tidigare hade sett. Vi kollade igenom det lilla hålet. Men hur ska vi kunna få tag i den? Jag går in och kollar. Jag kollade ner i den bruna kistan och fick se de skinande guldpengarna. Båda blev helt paffa. Vi tog kistan
i de två handtagen. Jag kan inte påstå att den var särskilt lätt. Kolla, det är den stora porten. Tänk om de tar oss när vi går in då? Då säger vi bara att vi är här för att lämna skatten. Vi gick med långsamma steg till dörren. Jag drog ner det stora handtaget. Jag och Smirre smög oss sakta in. Hela tiden kollade vi oss omkring. Hallå där! Framme! Vad gör ni här? Ja, vi... Vi är här för att hämta Maja! Menar du den här hunden? Vi förstod precis vad som skulle hända. Ja, vad är skatten? Den står vid ingången! Och sen sprang jag. Men när jag kom ut ur den stora porten så märkte jag att Smirre blev kvar där inne. Vi måste skynda oss! Hallå där! Smitt inte! Smirre, ta tag här! Jag släpper dig aldrig! Åh nej! Sa jag högt för mig själv. Sidorna i dagboken hade tagit slut. När det var som mest spännande kunde jag inte fortsätta skriva. Jag blev tvungen att lämna min fantasivärld och gå ut till resten av min tråkiga familj.